Hallå, hallå, Emily här. Jag ska öppna smakbox och jag var och hämtade idag i tobaksaffären som jag hämtar mina paket ofta. Och då så kände jag, det är så himla varmt idag. Jag bor i Stockholm och det var typ så här 17 grader eller någonting. Så jag gick i t-shirt och en kjol och då kände jag så här, vad blött det blir. Och då så visade det sig att jag slet upp det, men det var någonting som läckte här i. Vi har inte med den. Men det luktar väldigt gott. Det luktar blåbär, tror jag. Det var någon typ av energidryck med blåbärssmak som det var ett litet hål i den. Så det har läckt ut. Så nu ska jag se om det har påverkat någonting mer i den här lådan. Och jag känner att jag är så röd om näsan. Varför är det för? Jag vet inte. Jag vet, min sminkning idag matchar inte så bra. Lila och rött. Men jag filmade en video där jag behövde ha det här röda Elisabeth Mott läppstiftet till sista gången. Så jag fick liksom offra min egen fåfänga, eller vad man ska säga. Så nu öppnar jag det här på ett väldigt konstigt sätt eftersom den är trasig. Så, först då den där den som var trasig. Jag ska höra av mig till dem så får vi se vad de gör. Smakbox, jag har den som heter Nyfiken och nu har vi fått vårbuffé på den här. Ursäkta. Hur det låter. Så. Jag ska se om jag hittar den där som var trasig så kan jag inte se vad det var. Det var då. Jag borde ju för 17 vara med här. Den där var det. Go well. Den. Och i blåbär. Står om den då. Funktionsdryck. Okej, det var inte energidryck. Ah, ja, den luktade väldigt gott. Jag vet ju inte hur den smakar då, men... Så, den här kommer ju då en gång varannan månad tror jag. Inte varje månad. Och jag har för mig att den kostar 250 kronor eller något sånt där. Jag har inga tillägg. Man kan ha kallt tillägg, frys tillägg, man kan ha allt möjligt. Eller kanske inte. Men man kan ha tillägg i alla fall. Så, nu bara ramlar det ut här på mig. Så jag börjar med lite olika drycker som kommer här. Nyhet, hallon, äpple, Ramlösa. Eller? Allting är lite blött. Jaja, men det var inget äckligt i alla fall. Och det var klar färg på det. Sen är det, den här har jag inte sett förut. Zingo citron sockerfri. Den ser jag fram emot. Jag dricker väldigt mycket läsk. Och helst sockerfri då. Sen Jalla milkshake protein. Vaniljsmak. Laktosfri. Den kan jag tyvärr inte dricka då. Men den kan jag ge till min son som älskar såna här drycker. Sen har vi Low Cali, Energy, nej jag vet inte hur man uttalar, N-G-I-E, N-G-I-E, sockerfri mango, Low Cali, jag vet inte. Vissa sådana här har de ju så konstiga sötningsmedel i och vissa går jättebra, så det är lite olika, jag tål inte alla sötningsmedel. Men nej, jag kommer att dricka den i alla fall, för det låter väldigt gott med mango. Vad det är dryckerna? Kanske. Den här är jag lite rädd att den ska åka ut. Nej, det är nog en dryck till. Det är någonting som är, de packar ju in så här när det är någonting i glas. Vi ska se vad det är då. Det är något tomatigt. Sun-dried cherry tomato and basil från Heinz. No added sugar. Är det någon typ av sås eller... Jag vet inte. Vi ska se om jag hittar den i katalogen. Här är det ju, i den här, den så är det ju både lite beskrivning av varorna och lite recept. Pastasås, okej. Okay. Jag tror de glömde att skriva det på den. Att det var en pastasås. Okej, okay. Men det blir säkert bra. Den kan man hälla i vad som helst. Sen så, sesam och havssalt Vasa. Den här känns som vi har fått förut. Den här blev lite fuktig, men jag... De är inplastade, tror jag. Vi ska se så den inte har skadats. Ja, de är inplastade där i. Så det var ju bra. Vi kanske har fått den här förut. Jag vet inte. Eller också är det någon annan. För jag känner inte igen den här formen. Jag tror inte jag smakar den där. Sen tar jag då det andra som är paketerat. Den här är paketerat också. Den här är lite blöt också. Den här är en alkoholfri öl. Eriksberg, det skickar de jätteofta. Alkoholfria öler. För sig, det går alltid åt. Man har folk här som kör bil och sådär. Sen ser jag en jätterolig sak. Den här köpte jag faktiskt själv på
matsmart. Det är lätt. För inte så länge sedan. Kit Kat Vegan. Den var faktiskt ganska god. Vegansk choklad är ju inte så här det allra godaste. Men den här var helt okej. Och det tror jag är för att det är massa kex i. Och så var den lite mörk. Och mörk choklad är lättare att göra veganskt förstås än ljus choklad. Man behöver ju inte ha någonting i. Men den var faktiskt god. Undrar varför den dök upp på Matsmart. Har den inte slagit. Sen är det lite sea salt smoked in beech wood. Intressant. Brun salt. Beech wood. Vad menas med det? Jag måste öppna. Oh, jävlar. Det smakar revbensspjäll typ. Så här barbecue smakar det. Eller luktar det ska jag säga. Ja, okej. Sen är det en sån här som går åt här hemma. Även om vi ofta köper de stora. Medium är det här. Medium. Santa Maria Tortilla Original. 8 stycken. Jag vet inte. De har skrivit 35% lower CO2 impact. Om det är det nya med det här. Ingen aning. De här är lite små. Men man kan faktiskt. Något som är gott är att steka dem. Lite, eller i ugnen brukar jag faktiskt göra. Man skär dem i liksom tårtbitar. Lite olja, salt och man kan ha något krydda på, typ. Ja, vet jag, persilja eller vad som helst. Det är jättegott. Okej, sen är det lite spaghetti här. Och det var ju tur att inte den låg bredvid, för den är bara paketerad i papper. Albronzo Barilla. Lavorazione Grezza. Jag vet inte alls vad det betyder. Linguine, okej. Det går ju också åt. Än så länge är det nog ingenting som jag inte kommer använda. Allting känns som såna här förbrukningsvaror. Det är bra. Okej, multigrain whole grain biscuits från Vasa. De såg ju lite goda ut. Känns som lite nyttiga fast de säkert inte är det. Men innehåller lite nyttigt i alla fall. Läkerol triple treat mix. Sugar free. Och såna här är jag lite känslig för. Alltså, de är ju goda men de innehåller konstigt socker för mig. Jag blir så himla dålig mage. Sen då. Oj förlåt. Fjällbrynt. Fjällbrynt. Då tänker jag alltid på mes, smör, mes, ost. Oh, jag tycker det är så äckligt. Men det här är något annat. Spicy pepper. Krämig mjukost med grillad paprika och lite extra sting. Jag tål ju inte mjölkprotein då. Men jag kanske smakar ändå. Någon annan kanske kan äta den. Det verkar ju gott. Sen är det lite påsar här kvar. Sfarinati. Jag ser inte vad det står riktigt. Tarallini. Patate rosmarino. Ursäkta min italienska. Potatoes and rosemary. Det är små så här typ kexaktiga saker. Ja. Det är några små kex. Det går alltid åt. Sen är det från Tuck. Baked rolls, sour cream and onion. Den ser ny ut, har jag aldrig sett förut. Det här är så bra att ha hemma. Och jag behöver lite snacks med någon. Oh, vilken liten potato pops. Ah, den här har jag sett reklam för från Santa Maria. Det var jätteliten så. Jag vet inte vad som är speciellt med det här. Sweet chili. De verkar vara nya i alla fall. En jätteliten sån. Åh, oh, varm jag är. Mycket sånt här. Sprö. Snacks. Bönor, cheesy jalapeno, ja, bönor av något slag. Och sen har vi crispy chicken, spice mix. De här brukar jag glömma bort att använda, men det är säkert gott i alla fall. Det borde man kunna liksom ha till något här om man lagar kyckling. Den här kommer inte komma till användning. Höghöjdskaffe, Cafego, 1200 meter över havet. Är det jord på 1200 meter över havet då, eller vadå? Ja, vi får se om jag har någon att ge det till. Det är ingen som dricker sånt här kaffe längre. Alla gör kaffe på andra sätt. Det sista och faktiskt enda godiset förutom den här chokladen är squashies från Swizzles Drumsticks. Så ser det ut. Ja, nej men det var ganska bra tycker jag, lådan. Det var ingenting som jag absolut inte ville ha förutom kaffet. Och den var så liten. Så det gör ingenting. Allt annat är ju bra och kommer gå åt.
Så det tycker jag. Vad tycker ni? Har ni provat något av det här förut? Är det något som är nytt och jättegott eller jätteäckligt eller vad som helst? Vad vet jag? Jag svettas så mycket just nu. Så vi avslutar. Ha det så bra. Hej då.